Tjena, välkomna tillbaka. Mitt namn är Hugo Jansson och vi fortsätter det vi avslutar. Se första avsnittet för att förstå. Men vi fortsätter, vi bara hoppar in. Vi bara hoppar in i detta pusslet. Vad ska vi börja med? Det ser ett öga. Apply it with an eye symbol on it. It doesn't seem to move. No, it doesn't. Ska vi se. Jag kan nog inte göra någonting där. Ett öga. Här är en kod. Där är en kod. Jag behöver liksom någonting att gå på. Ska vi se. Vi tar oss en titt på. Där ser jag någonting. Där är en stjärna. Vad är detta? Jag måste ju säga någonting. It's locked up tight. It must be a way to get into it. Jo. Jag håller med dig. Nu tittar vi på fötterna. Här är någonting som ser ut som jag kan. Ja, visst. Vad är det? It's look like an miniature telescope. Ha en liten. Lite. Oh, ursäkta. Vad kan jag använda den då? Kan jag? Där har vi mer tecken ju för tusan. Så det är lite sådana här. Nej. Då skip. Men just vi har den här också. Wow. Nej. Ta oss en titt. Där ser vi någonting. Oj. An ancient letter bound book. The cover seems for. Kan vi klicka på den? Vänta, svårt att vara med musen där. Så. Och kolla där. Den tar vi. It's a key. It's look like it's for a winding up clock fire. Vad sa det? February 11th. My research. Min forskning fortsätter. At a snail's pace. Fan att man inte kan zooma in ännu längre in. With these instruments I can barely read anything at all. Som jag då. But there is something there between earth and fire. Mellan jord och eld. Between water and air. Det finns någonting. Jag kan knappt läsa vad som står. Men det är någonting där. Mellan jord och eld. Mellan vatten och luft. I cannot see it. But I can see its presence. Like the shadow of the object without substance. Yet betraying the shape and the form of that which cast it. It is the final element, null. It brings meaning to the rest. Used us all of the number of the world are meaningless without
Tier Zero. Alltså du vet, propaganda, för fan, jag fattar noll fan de pratar om. It bring meaning to the rest. Det bringer mening till, menar de vilandet, the rest, eller till resten. Just us, all the number of the world meaningless without the zero. Jaha, bara just us, all, precis som alla andra nummer i världen är det värdelösa utan deras nolla. There's the circle, pitiful, blinded by their dark arts and their greed. Alchemy is not the pursuit of cow gold, it's the pursuit of this. Jag får nog återkomma till boken, tror jag, kanske. Där är, vänta nu, där är till tecken, förstås. Jag vet inte vad tecknen menar, men det får vi nog veta. Vänta nu. Vad är det här? Oj. Oj. Aha, mhm. Aha, mhm. I know it, I know it. Det var den som var där, va? Vänta där, okej. Okay. Yes, ja, jag fattar. I know it. I know it, I know. Fast det var inte den. Va? Den finns inte, för fan. Den går ju utan. Bruh. Jag får hoppas att det är rätt. Och sen hade vi... Sen hade vi... Där. Vad är det? En pokéboll. Ska vi se. En... Vad är det här uppe i hörnet? En pokéboll. Där har vi också. Här nere i hörnet. Den. Och så får vi bara testa oss här. Den här. A heavy cast iron key. Okej, okej, okej. Ska vi se. Den där. Och så den. Dit kanske, möjligt. Eller? Dit. Nej. Kom igen. Nej. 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 Skit hit då. Ska vi se. Vad är det här? Åh nej, det var här vi behövde den. Fem. Vad fan står det där? Ska vi, måste vi... 6 5 6 7 2 2 där uppe, 5 6 7. Vad sa vi nu? 2 5 6 7. Oj då. Låda. Kan jag ursäkta? Kan jag, eller vad är den? Nej. Här då. Oj. Antagligen behöver jag någonting här. Någonting behöver jag. Jag kan inte göra speciellt mycket. Här har vi... Jag vet inte var. It's like a tight. Behöver jag... Vad fan behöver jag den här till då? Jag fattar inte riktigt. Det är inte så märkligt. Ska vi se. Där har vi ett nyckelhål. Men vi har ingen nyckel. Vad är det här uppe då? Har vi hittat något? Vänta nu. Between... Kan man backa till någon annan?
Det finns någonting mellan eld och jord. Mellan... Där är någonting. A short piece of cotton that smells of paraffin. Vad fan ska jag göra med det till? Kom igen. Men alltså den borde ju platsa där i det hålet. Den går inte. Jag ser inte ut som att jag kan göra något specifikt med resten. Har vi hittat något? Något ord? Där ligger ju någonting. A. S. Oj. Men det var ju den lappen vi läste ju för 1000. Ja, det är detta som står i boken. Fan, det är någonting som finns. Fan, between earth and fire. And then, but it's something there. Mellan. En av sju. Jag vet inte. Vad har vi för? En, två, tre, fyra. Fyra. Och det finns... Vad har vi? W, A, C, E, I, K, L, M. Nej, boken är borta nu, för fan. Fan, vänta nu. It's a final element, null. Det var null jag tänkte skriva, men det gick inte. Zero kanske? Nej, det fanns inget zeta. Den där gör inte så mycket. Det är inget zeta där. Kill. Jag tänkte skriva open. Det gick inte heller. Vi har samma bokstäver på allihopa. Fan också. Det måste ju vara nästan vara. Har jag missat någonting? Jag vet inte om jag har missat något. Ingenting där. Den har vridit på. Vad är det för nyckel här då? Kan vi göra någonting med den? Nej, inte speciellt mycket vi kan göra med den. Det är inte speciellt mycket vi kan göra med den. Jag försöker... Vad fan är det hon menar? Den knappen, kan vi vrida på den? Nej. Det var en stjärna. Den kan vi vrida på den. Kan vi... Ja, just... Ja, för fan, nu vet jag. Där. Så börjar den lysa. Och så ska vi ha... Nej. Här. Ska vi ha den. Att jag inte kom på det innan.
Vad stod det? Vad stod det? There's nothing to see into this. Men hur fan funkar det då? Fan också. Vad är jag med? Är det någonting? Bruh. Åh fan. Det här. Titta. Vad ska vi se? Jag kan se fint. Aha. Trail. Trail. Ja, exakt. What? L. A brass plate placed letter L. Jag vet vad den är. Jag vet vad det L ska vara. Där. Så nu vet vi att det ska vara ett L där. Men jag vet ju inte så mycket mer. Nej, vad fan tänkte jag på nu? Nej, ja. Nu vet jag inte riktigt hur jag tänkte. Trail. Eller sa jag fel? Ska det vara ett I och sen ett A? Så, ja, jag skrev fel. Oh. Oj. Det är Sealanden. Two more and I'll be in. Oj, nu öppnade den. Fett. Åh! Oh. Är det inte den? Nej. It's missing. A piece missing. Ja. Så det, vad fan är det stå? 2E. Oj, jag vet vad som ska vara där. It's the right shape, but the hole isn't tall enough. What? Varför kan jag göra så? Ursäkta mig. Varför? Varför kan jag göra så här? Jag kan inte öppna den. Det är ett papper. S. Oj, här är den symbolen igen. 8 maj. McAllister returned with the rubbings from the Egypt. The pattern contains... Then I call the null element space to the Hindus. It is Aether. I don't know how to tell us. And now to the Babylonians. It is simply up the other direction. The realm of Ishtar. Of yet more significance. It is the recurring presence of the hexagonian glyph. Svår ord. The same symbol repeated in cultures separate by countless centuries and the span of the globe. Who will tell me now that this is
idle superstition at work. When my hands hold the first distilled sample, they will recognize me then. Svåra ord hela tiden. And one more. And the number. Jag fattar det faktiskt tyvärr inte jättemycket. Jag har missat någonting. Men det känns som denna lyser. Jag fattar ingenting. Här har vi någonting. Nej. Där uppe. Ingenting jag kan göra. Där är någonting. Det är som en fyrkant där då. Och varför kan man lyfta på den? Varför kan jag lyfta på den här? Jag har missat någonting. Vad står det på den här nu då? Return to Grey Pattern continues. Jag förstår inte riktigt. Men vänta nu, det här har ändrats. Nej, det har det inte förresten. Två E. Vänta nu. Nej. Jag vet inte. Fattar någon? Jag fattar fucking någon. Det är inte mycket jag förstår just nu. Inte mycket jag förstår. Men det är ju andra nummer här också. Jag vet inte hur det är. Examen 6 där. Nej, det är de siffrorna jag får ihop som gäller kanske. Vi tar en ledtråd. The lid of the box looks like the roll top. Ursäkta? Roll top of my reading desk. Vänta nu, vad fan sa hon? The lid of the box.
looks like the roll top of my reading desk. Varför fattar jag nörda? Jag fattar ingenting. It's a safe deal, but there's piece missing. Kan man inte få en till det, tror jag? Kom igen, ge mig en till. The lid of the box. Är det någonting med det här att göra? Jag får inte upp den liksom. Varför förstår jag det inte? Ja, vänta. Nej. Är det så svårt just nu? Jag förstår inte, och det där kunde jag inte klicka. Nu kunde jag klicka. Jag försökte ju klicka där förut. Ja, då fattar jag ju varför jag var lost. Vi ska se. De går av sig själv. Eller? Är det jag som gör något, eller? Du också, kom igen. Där. Nu jävlar. Vad ska jag göra här nu då? Oj. Så där ja. Nu du. Nu jävlar. Det var bara för att det inte gick att klicka där första gången, för ni såg att jag försökte klicka där uppe. Så gick det inte. Jävla typiskt. Det var exakt så som jag trodde först liksom, så gick det. Vad irriterad jag blev nu. Fullt förståeligt kanske. Ska vi se en gubbe. Den tar vi. A brass ring with a mark on. Det är bara en gubbe. Det är bara en gubbe. Svärd. Jag vet inte vad han håller i. Fast det är något blått där. Han har något blått bakom sin rygg. Jag gissar på att vi vill ha det. Vi läser lappen. 21 juni. Take note of this date. 21 juli. Vänta nu, juni. Januari, februari, mars, april. Juni. Är det femte? 5-21. Är det det? It is the most changed in the human history. I have done it. A human subject was required. A human subject was required. Was my own being. My studies, I entered the chamber without. I
Taken is when I succeed. The null element is beyond curious being, neither quiet energy nor matter. I have already made great strides in the study. In how the tonight it open. I open a wine. Kul öppna. Jag är ledsen. Jag kan inte uttala exakt alla ord på engelska, men jag förstår engelskan. Och ibland är det lite svårare. Jag vet fortfarande inte the null element. Jag vet inte vad null är till exempel. Jag vet inte om det är någonting han har hittat på eller om det faktiskt är en faktisk grej. Jag kan tyvärr inte svara på det. Det här är en mörk sida. Klurigt. Men vänta nu. Ja. Ursäkta. Ofta jag klarar det. Bra. A large oddly shaped key. Yes. Den här igen. Fast nu kan vi ändra den. Nu kan vi ändra på 2. Oj. Kolla. Vi ska ha att den ser ut sån. Det vet jag inte om jag går med på. Tvärtom då. Jaha, oj, nu visar den faktiskt. Ja, men det var som jag satte den bara rätt tvärtom. Så. Circular plate with a star emblem. Stängde den igen. With a star emblem. Oj. Snyggt. Snyggt. Oj. Ännu ett pussel. Ta längre tid än jag trodde detta. Ska vi se. Där är en löskruv. Går det att vrida på de här? Nej. Nej. Oj. Den gick att flytta på. Upp. Vänta nu. Den har också en sån här... sån sida. Vänta nu. Ja, vi får titta på det sen. Här har vi en massa grejer. Här har också en till. En mörk sida. Massa prickar. Oj. Oj, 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 oj. Nu händer väldigt mycket kan jag ju tycka. Den kan vi... Vänta nu. Ja, jag gissar det på. Aha. Här du. Alla ska vara i hörnet förutom den runda. Vart befinner sig den runda? Vänta nu. Då var du i så nu igen. Ja. Just det. Men vart är den runda? Jag har inte sett den runda än. Det är runda sedan. Jag vet inte var den runda är. Där är den runda. Där är den faktiskt. Men den är sån.
Jaha, nu fattar jag. Nu fattar jag grejen. Ska vi se, och så fyrkanten hade vi här uppe. Vänta nu, var det? Just det, var den, ja. Oh, hej. En gummiband. Och ett large... En stor kugghjul. Så. Där behövde vi inte göra så mycket mer, tror jag. Där behövde vi inte göra. Titta här. Ingenting. Just det här. Vi åt det hållet. Ursäkta, vad... Jag kan inte pilla av någonting. Ska vi se. Då ska vi se. Men var vi klara här eller? Här ska det vara ett kugghjul, ser det ut som. Eller där. Oj då. A small screwdriver. Ah. Ursäkta. Lossa på den. Lossa på den. Vänta nu. Den har börjat röra sig. Och så om vi klickar på den. Händer fortfarande ingenting. Vad behöver gummibandet till då? Där! Okej, nu förstår jag. Det är wrong shape. Lite fuskat att de visar så här dock. Men den där. Den där. Så. Oj då. A medium size cog. Ska jag vara på den här sidan här. A medium size. It feel like I can take this off again. Ja, där passar den ju inte riktigt kanske. Eller gör den det? Nej, ingenting händer ju. Vilka är det som snurrar? Den. Hur jag än gör så hjälper inte det mig speciellt mycket. Jaha. Ja, nu förstår jag.
Så, nu förstår jag. Sätter vi den där? Nej. Nej, nej. Där. Men det hjälper mig inte heller speciellt mycket. Jag behöver hitta en till. Då jag klickar på den här. Nej, den fungerar fortfarande inte. Är det något mer som har hänt? Detta tog ju mycket längre tid än vad jag trodde. Nej, nej. Nu kommer jag på. Nej, det når ju inte. Maybe I now have enough cogs to complete the machine. Nej. Nej, det har jag inte. För den når ju inte där. Den når inte. Den når den inte heller. Aha. Nu är det. Så. Jag visste att jag hade missat något. A long narrow steel tube. Oj. Bro. Ursäkta. Ursäkta. Så. Förlåt. Jag kan klicka ner spelet. Nu har den börjat flytta på sig. Ska vi se hur den här ser ut. Jaha. Det sa mig inte så mycket. Det sa mig inte så mycket alls faktiskt. Om jag inte har missat någonting. I should expand the steel tube if I'm more closely. Aha, jag borde titta här noggrannare. Ah, ja, just det, den. Men jag vet inte riktigt vad de... Bra. Nej. Jag är nästan helt säker. Det är hard to tell exactly, but something is missing here. Ah, jo. 2 av 2. The top of the steel tube looks... The top of the steel tube. Men jag försökte ju. Bra, ha uppåt. Some kind of small key. Old photograph. Rev 605. Jag förstår. Jag bara, vad fan. Nu förstår jag. Ska vi se.
fel i den här lossen. Nej, åh, min hand har somnat. Jobbigt. Jag ska göra så att upp. Small silver shield. Vad fan ska jag med den då? Jag vet vart jag ska med den. Ursäkta. Det är väl du som ska ha den? Jag har tänkt till det. En oval gemstone. Vad fan ska jag med den? Där ser det ut som att... Eller låg det någonting här? Nej, okej. Okay. Aha, I know. Vänta då. Jag vill veta om det ska gå. Nej, jag har 605. Total. Ja, jag förstår. Det är 605. Eller har jag fattat fel? Det är 5 minuter över 6. Aha. Aha. Nu jävlar. Jävlar vad grymt. Här fortsätter vi nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att du har tittat. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi. Ha det bra. Hej.